Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi äntligen, och då menar jag verkligen äntligen, öppna Hudotekets adventskalender. Förra året så släppte Hudoteket sin första adventskalender någonsin. Jag fick ära att öppna den tidigt och ni och jag älskade den. Och i år har jag fått äran igen och den är så jävla fin. Jag tänker svära för att alltså det här är det finaste jag sett. Jag behöver någonting att pilla den här med, ser jag. Och den här kalendern kan ni, medan jag jobbar med den här, kan ni samtidigt gå in på er telefon, på min Instagram och kika i flödet, för där tillsammans med Hudoteket, för så kan ni vinna sån här. Och den är på min Instagram, för tanken är att ni ska följa Hudoteket och mig givetvis för att ha chansen att vinna den här. Så vill jag chansen att vinna den, så tävlar jag inte ut den här alltså, utan jag tävlar ut den på min Instagram. Och den tävlingen sponsrar dem med en sån här liten buse. Och jag har givetvis fått den här ifrån dem, eftersom den inte ännu har släppts. Jag kommer lämna en reklamlänk här nere och förbereda inför lansering. Men jag vill också säga det att att jag är jävla taggad. Jag hoppas att den här är bra. Den var skitbra förra året. Ni var så många som var nöjda med den. Och I'm so excited. Jag älskar att de har liksom sparat formatet lite grann, men gjort den i en annan färg. Alltså den är så fin. Förra året så var den beige, vit, röd ish. Alltså väldigt ljus, och den här gången är den väldigt mörk. Och den är så vacker. Jag ska sluta tjata. Jag vill bara säga en sista sak. Och det här har ingenting med den här kalendern och ingenting att göra. Och det är att jag vill att du prenumererar. Såklart, snälla. Jag öppnar 100 adventskalender, vi är halvvägs igenom nu. Vi har haft superkul hittills, vi har jättemycket kvar att se fram emot. Men nu öppnar vi den här kalendern. Jag älskar Hudoteket. Om jag kan handla på Hudoteket så handlar jag på Hudoteket. Jag tycker att det är en fantastisk business och de är så roliga på TikTok. Oh my god, you have to follow them on TikTok. Nu, och jag älskar det här. Vet ni vad, det här är en jävla dröm för en professionell adventskalenderöppnare. Luckorna är i ordning. I lucka nummer ett så har vi, oh, så fancy, ifrån Beauty Pacific, deras Extra Dry Skin Fix. Och det här är Extremely Moisturizing och Repairing Cream. Det här är lite mer, om inte jag missminner mig, en barriärkräm. Nu ska vi se, för extra torr eller chapped skin. Jag vet inte vad chapped är, jag kan inte det svenska ordet, skitsamma. Och den är väldigt tjock, väldigt återfuktande, men också väldigt skyddande mot huden. Supertrevlig storlek, det är 20 ml. Fullstorlek på en dagkräm är någonstans mellan 30 och 50 ml, så det är absolut ingen liten storlek. I love that, och du behöver antagligen ganska lite utav en sån här produkt. Första, we like that. I lucka nummer två så har vi från Bio, alltså det här ni, från Bio, jag vet aldrig hur man säger det här, Droga, Biodroga MD kanske, men det här är deras cleansing peeling, Fruit Acid Complex. Det här låter som att jag skulle kunna bränna min hud fort. I kalendern när ni får dem utskickade så kommer det finnas en instruktionsbok, finns inte, men en innehållsförteckning liksom. Den hade inte hunnit bli färdig när de skickade ut den här till mig nu, för att jag skulle kunna öppna den innan de öppnade den. Och jag har fått den på mailen, men jag vill inte tjuvkika där, för att jag vill inte tjuvkika vad som var i den och så. Ah. Men skitkul, det är i alla fall en peeling ifrån Bio. Jag kan inte uttala deras, och jag skulle kunna gissa att det här är en fullstorlek. För det här är 30 ml ändå. En sån här typ av produkt behöver man i regel ganska lite med. Och jag kan inte svara på vad det är som är det exfolierade i den här. Men eftersom det står Fruit Acid Complex 4 så gissar jag på att det är en cocktail med olika, kanske AA, BHA, PHA, I don't know, but I'm excited. Bra storlekar hittills. Lucka nummer tre, blu från R&Co, som är ett ganska nytt märke för mig. Den här har jag faktiskt använt förut, men annars är det ett ganska nytt märke. Och jag har en hög med grejer på bordet bakom er. För jag fick faktiskt ett PR-utskick från dem i veckan, så jag är jättetaggad. Det här är i alla fall deras Dry Volume Balloon Spray. Och det här ger asmycket textur och volym i håret utan att tynga ner eller göra det, vet, så här. Man kan inte liksom, man kan fortfarande få igenom borsten. Det står att den är paraben- och sulfatfri, petrolatum, vet inte vad det betyder, mineraloljefri, cruelty free, gluten free, vegansk och UV protection. I love that for us. We really deserve that. Oh, det är två stycken saker i lucka nummer fyra. Det är ett moisturizing serum och en rejuvenating firming cream ifrån Transderma. I think this is hella expensive. Om jag känner igen, om jag tänker rätt, så är det här hella expensive. Och det är väl det som är lite roligt, tycker jag, med, men hallå, med en sån här typ av kalender. Åh,
so sleek and sexy. Det här är de här typen av kalendrarna, som Hudoteket, Skin City, vad har jag med? Det här är ju verkligen för dem som verkligen, de vill njuta av hudvård och de vill få chansen att testa saker som man kanske inte köper i fullstorlek först och så. Så att det känns jätte, jättekul. Moisturizing serum och firming day cream. Har inte testat någonting ifrån det här märket som heter Transderma. Så, I'm excited about that. Oj, vad lågt ingrediensinnehåll de hade. De hade typ tre saker liksom. Gjort i Sverige också, så det, eller jag vet inte om de har gjort i Sverige, men det är ett svenskt märke i alla fall. So that's exciting. I don't know. Sir? Åh, oh, lilla plutten. Hallå, Filorga. Det här är Filorgas NCEF Reverse Eye. Så jag har öppnat Filorgas adventskalender i år. Tyckte att den var bra, men inte utmärkt. Och det här är en av de produkterna som vi har pratat om. NCEF är ju deras typ så här multi-correctional anti-aging series. Och mina favoritögonkrämer är Oxygen Glow, eller serier är Oxygen Glow och Time Filler. Så jag har faktiskt inte testat NCEF så jättemycket, men jag älskar Filorgas ögonkrämer. De gör ögonkräm sjukt bra. So I enjoy that. Fem luckor. Fem trevliga, åh, det här är någonting som jag är så glad att de har i. Det här är en superpopulär och superdyr produkt som alla avgudar. Det är en niacinamidprodukt. Så det här är Elixir Cosmeceuticals, deras niacinamid, jag vet inte hur man uttalar riktigt, 4%-ig. Och det här är då en produkt som tillför fukt, motverkar fina linjer, reducerar porer, lugnar huden, ger lyster. Kan användas morgon och kväll, eller ska användas morgon och kväll. Otroligt populär. Alltså googlar ni den här på internet så kan ni typ inte hitta. Och nu har inte googlat precis innan den här videon direkt, men ni kan typ inte hitta den negativa recensionen. Den här är dyr. 30 ml är skitbra. Den kommer också räcka dig en hel massa tid, för du behöver inte jättemycket. Fenomenalt fin. Du kommer se jättestor skillnad om du har porer som upplevs som väldigt stora eller mycket textur, ojämn hudton etc. Då kommer du älskar den här, jag använder den till att klia lite här. Känns det lite bättre. Men den är fenomenal. Really good. Och du 6, då är det 7. Oh, we got, oh, lilla bubbis Elemisen. Vi har Elemis Pro Collagen Cleansing Balm. Det här är en av mina kanske topp 5 cleansing balms. Och det säger en del, för jag har några riktiga favoriter som aldrig kommer att bli nerputtade. Det är ett första stegsrengöring. Du tar lite, värmer upp det, smälter bort allt ditt smink eller solskydd. Och sen rengör du huden med en andra stegsrengöring. Och det kommer att ändra din hud. Den här är jättetrevlig. Den är ganska doft. Det är därför den bara är på femte plats. För den är ganska stark doft. Jag har mycket svårt att tro att det är någon tillsatt doft. Utan Elemis är ju ett, vad ska man säga, jag vill inte säga naturligt märke, men de brandar sig som ett sånt här naturligt men effektfullt märke, och det tycker jag att de är. Men det betyder också att de har inte så mycket tillsatta dofter och så, men sakerna har ganska mycket essential oils i sig. Dock har jag aldrig fått några problem med mina eksem eller ögon eller någonting sånt med deras produkter. Jag älskar den här, skitbra verkligen. I love that for us. What's that? Oh, vi har fått hydrating serum ifrån Verso. Verso är ett svenskt märke som alla också hypar så galet mycket. Det här är ett serum, ett återfuktande serum. Den har också niacinamid i sig. Den har också, är det vitamin, du vet jag hatar de här små texterna, vet jag, kan inte, jag vet inte ens varför jag försöker. Men den har i alla fall niacinamid, vet jag. Och är otroligt återfuktande och superhärlig. Älskar också de här typen av förpackningar. 10 ml är inte snålt. För det här är inte heller en jättebillig produkt direkt. I love that for us. We really deserve this. Var det 8 eller? Ja. Oh. Nej. Det här är, när vi snackar lyx. Det här är esse. Jag vet inte om man säger så, man säger säkert inte så. Och det här är deras, oj. Plutti burken. Det är deras Omega Deep Moisturizer. Den här fullsizen, jag gissar bara nu, jag har inte koll på deras priser rakt av, men jag skulle gissa att den här fullsizen, det här är 10 ml, kanske kostar, räcker 1500, tror ni det? Det är lite tvekmacka, om jag ska vara ärlig. Esse är ett otroligt lyxigt märke. Jag har inte testat någonting, tror jag. Jag kan inte, ja, nej. Men det är så lyxigt, och det är i alla fall deras Omega Deep Moisturizer. Men soon,
Gud, I love this for us. Den är också carbon neutralt och plastic neutralt, så det ger inget nytt påverkan. Åh, oh, leaves the skin radiant och well balanced. I love that for us. I'm hella excited. Det var 9 eller? I nummer 10 så har vi Sisley. Lyxig Sisley. We have, åh, oh, det är ju min favo, Velvet Sleeping Mask with Saffron Flowers. Det här är en av få saker från märket Sisley som jag har testat över en lång period av tid. När jag var med i DC Beauty Awards, det måste vara 2 år sedan. Eller var det nu? Vi bodde här, så det är ju en av de 2 senaste åren. Då var jag i ansiktsmask, nej det var förra svängen, inte nu i... nyss liksom, eller i början av det här året, utan det var för 2 år sedan. Då var jag domare i ansiktsmask, bästa ansiktsmask. Och den här vann i min kategori. Eller om den var 2. Jag älskar den här. Den här är skitdyr, men jävlar vad återfuktande och mycket näring min hud fick. Jag skulle på riktigt, nu behöver inte jag det för jag har så mycket annat att testa, men jag skulle på riktigt kunna tänka mig att köpa fullstorleken av den här, trots att den kostar... ja, bra bit över 1000 spänn tror jag. Men fy fan vad den är bra alltså. Velvet Sleeping Mask. Om ni testar den här kalendern och testar den här, kommer du lämna recension till mig? Deal. Okej, okay, bra. Syfsa. Har du öppnat 9 och 10? Åh, det här är också fancy pansy. Sans, oh, jag vet inte ens varför jag försöker. Sans Swiss. Oklart. Vi har fått ett 15 ml så halvstorlek på serum. SOS Calming Serum for All Skin Types. Det är alltså ett lugnande beauty elixir. Åh, så fancy. SOS Calming Serum, inte testat. Jag älskar, det här är en av anledningarna till varför jag älskar den här kalendern. Varför jag gjorde det förra året, det var samma anledning där. Det är väldigt mycket i den här kalendern som jag verkligen inte har fått i andra kalendrar. En del kalendrar är liksom samma, det märks att de kollar med samma människor, de jobbar med samma företag etc. Men det här är så nice, det här är alltså ett lugnande och återfuktande serum. Super exciting, ingen mineralolja, paraben är mikroplastik, inga ingredienser av animal origin. Ingen gluten eller laktos, inga färgämnen, inga parfymer, inga PEG eller PEG och inga silikoner. I love that for us. I'ma keep that. Och nej, det här blir en sån här kalender. I'ma keep that. I'ma keep that. I'ma keep that. And that. And that. Nu är det äntligen! Det är ingen hemlighet att jag absolut avgudar Dermaceutic. Och mina absoluta favoritprodukter ifrån märket är ju Turnover, som är en 15% stark glycolic acid kräm. Och deras retinoler. Alltså de är, de är topp på min lista. Det finns inget som är som dem. Och det här är deras Radiance Expert Brightening Cream med salicylic acid, mandelic acid, niacinamid och arbutin. Och som ni förstår så är det här en target, alltså att den ska göra något speciellt med huden. Och det är Radiance, den vill ha glow, lyster, we all love that. I love Dermaceutic for us. Alltså, de här storlekarna är så bra. Jag har med mig de här överallt och så här får man lite då och då. De brukar också gå och köpa ibland. Och jag brukar ha alla mina favoritgrejer från Dermaceutic i den här storleken med mig. Because it's a dream. I 13 så har vi Pure On Point 4-in-1 Mascara med Hemp. Oh wow. Jag har inte den här PETA approved, glutenfri, vegan friendly. Jag tänker inte bryta den för att det inte är säkert att jag kan öppna den och testa den nu. On Point mascara ifrån Pure. Jag älskar Pure. Jag har Pure på ansiktet idag. Jag har deras Radiant Moisturizer. Jävla dröm, jag har den här på mig. Jag har också deras concealer. Jag stoppade precis undan den här för att jag var så jävla stökig. Men det här är några av grejerna som jag har på mitt ansikte idag. Jag har deras puder på ansiktet. Jag hade tidigare ett läppstift ifrån dem. Alltså jag älskar Pure. Det är, har blivit snabbt det här året ett av mina absoluta mest använda märken. Och jag har inte testat så jättemycket utan mascaran och sånt. Ögongrejer överlag. Så det ska bli roligt. Får du 13 eller? De har så mycket av mina favoritgrejer alltså. Medicates Hydro 8 B15 Liquid Hydration. Och det här är the original, de har också typ en ny typ, vad ska man säga, intens sån här. Älskar Medicate, jag har typ 12 grejer igång ifrån Medicate i mitt badrumsskåp som snart är slut. Lipid
Oljan för att tvätta bort sminket, fantastisk. Micellärmousset, fantastisk. Bakuchiol-serumet, fantastisk. Vitamin C-serumet, ett av få vitamin C-produkter på hela marknaden som bara räddar hela mitt ansikte. Alltså jag älskar deras dagkräm, deras nattkräm, Advanced Night. Åh, nej nej nej, den nya dagkrämen med SPF 50. Jag vet inte om den här videon blev en appreciation post till Medicate, men flytande serum ifrån Medicate, genidrag. I love you for that. Åh, så har vi lite Davines också. Om ni inte visste det, både Medicate, Davines, Pure och massa andra, de har samma distributör i Sverige. Och om ni följer mig på Instagram så brukar jag tagga Therese ibland. Och det är Therese som sköter PR-kontakten i Sverige. Och hon är världens finaste människa. Och jag visste att, alltså vi pratade bara för bifarten om att det här kommer vara med i en del kalendrar. Och givetvis så är Davines också med. Och de här maskerna är helt fantastiska. Det står att det är en engångsmask, men det är egentligen inte det. Det du gör är egentligen att du bryter av den här när du ska använda den. Tar det du ska ha. Och sen så vänder du bara på den här, plupp. Och sätter fast den igen, så att den är försluten. Jag älskar de här maskerna. Min favorit är den som heter någonting, någonting Renaissance. Åh gud, och Shine. Och den är typ grön. Det här är i alla fall, jag behöver inte, varför måste jag berätta alla favoriter jag har för olika märken? Det blir så här när jag är taggad. Men det här är Let It Go Circle Time To Relax Hair och Sculpt Mask. Med grönt, nej, grått, clay och ett ord som jag inte kan uttala, oil. Brahmi oil. Absolut fantastiskt. Avslappnande ansiktsmask. Jag tvättade håret igår, men next time I'll use it. I love me some Davines. Det är ju mitt mest använda hårvårdsmärke. Och det här är ytterligare ett märke som den här distributören har, och det är Comfort Zone. Och det här är deras Soothing Nourishing Cream i Remedy-serien. Och det är deras lugnande serie som passar precis alla. En liten dagkräm från dem. I love that for us. I 17 så har vi Peter Thomas Rot. Ifrån roten så har vi fått deras Water Drench Hyaluronic Glow Serum. Jag har testat dagkrämen och ögonkrämen. De är väldigt, det är väldigt mycket fukt, inte så mycket fett. Jag behöver mer fett som är torr. Men de är väldigt populära, jag tycker väldigt mycket om dem. Och det är väl nice med lite mer serum. Det är väldigt mycket serum, eller? Serum, serum. Nej, det kanske inte är så jättemycket serum. Ja, ganska mycket serum ändå. Det här klassar jag lite som ett serum. En utav de här är serum. Det här klassar jag också typ som en serum. För att det är som en aktiv grej. Det är väldigt resultat och Medicate. De är väldigt resultatinriktade. Vilket är fine by me. Och det tror jag också att folk tycker om. Serum är en sån här grej som är ganska dyrt också att köpa. Så man vill gärna testa lite. Så det är väl nice. Var det 17? I 18 så har vi Dr. Dennis Groff, deras Daily Peel. Och de här har jag också fått i andra kalendrar. Och jag har också pratat om dem 1000 gånger på min Instagram. Mina favoriter är de blåa, som är lite mer för känslig hud. Men de här är också fantastisk. Det här är en tvåsteg, som man alltså, det här är en tvåstegspil. Så man tar den ena första, sveper över ansiktet, det är som en liten pad här i. Och sen låter man det vara, jag tror att det är en liten stund, vad kan det vara? Step on to dry skin, wait 2 minutes. Och sen tar man steg nummer 2. Och det här är typ den, kolla så att eran hud är van vid de här, eller att eran hud inte är känslig mot de här. Sen kan ni använda de här som en askungebehandling. Alltså de är helt fantastiska, typ innan klubben, innan bröllop, innan du ska på party, innan du ska på dejten, innan du ska på, jag vet inte, hångla i soffan med din kar eller kvinna eller icke-binära partner. Whatevs, it is really good. Och den har 5 acids i sig. Och det märks verkligen på typen av exfoliering. Den gör allting. And it is heavy duty. På ett bra sätt. I love that. Vi har 2 rader kvar. 6 luckor. Vi har en Clarins. Clarins Hand och Nail Treatment. En full size. Jag har testat ganska mycket från märket. Men inte den här tror jag. Kul med full size också. Jag skulle gärna vilja ha några mer full size här i slutet. Okej, den här ska jag spara, för den här ska jag ha med mig till Tanzania, eller Zanzibar. Zanzibar i september tänkte jag säga, i december. Och den här ska jag definitivt ha på mina läppar och så, där jag är eksemig. Men det här är alltså Mio, eller Miso Aesthetic, deras Sun Protective Repair Stick. Och det är SPF 50+, men det står också 100+. Men jag tror också att det är för att man kan inte, jag vet inte, jag tror att det har någonting med att göra att det är svårt att bevisa, bla bla bla, whatever.
Det här är, Miso Aesthetic är ett riktigt högt, alltså de är, det är ett jävligt dyrt solskyddsmärke. De gör säkert andra produkter också, men det är solskydden som jag har testat. Deras mist är den bästa på marknaden, men kostar också typ 800 spänn. Sjukt nice, det här är liksom specifikt för ögonen, läppar, spots. Alltså om man till exempel har som mig som har lite hudpigmentering över läppen och sånt, på grund av mina eksem och jag har torr hud och så, så är det här perfekt för det. Den här ska jag 100% ha med mig till Zanzibar. Kul! Sen har vi lite Dr. Babour och vi har fått deras Moisture Glow Cream. Det här är inte heller dumt hörni, Dr. Babour är också otroligt lyxigt och dyrt. Och de är så snygga, 15 ml, det är en bra storlek alltså. Det är en riktigt bra storlek. Det är mycket kräm och det är väldigt mycket serum. And I love that for us. Oh, i 22 så har vi Skinceuticals som är också löjligt dyrt. Alltså jag, det är så dyrt att jag kan typ inte ens jag kan typ inte ens motivera det, inte ens om jag hade pengarna typ. Men det är så här, så jag har testat några av deras saker som jag har fått och det har varit något av det bästa jag har testat. Alltså deras solskydd är också något av det bästa jag har testat. Helt fantastiskt. Det här är deras CE Ferulic och det är i alla fall deras vitamin C serum. Otroligt populärt, otroligt dyrt. Excited for you. I will not be using that. Sen har vi Skin Regimen och det är deras Tree Peptide Cream. Och där har vi återigen en återfuktande kräm som jobbar jättemycket med bygga upp huden med peptider och allting. Älskar Skin Regimen också. De släppte nyligen en rengöringsolja med ingefära som Fredrik bara, I'm gonna use that. You do that honey. Och nu hoppar vi in på 24 som är den sista. Och där har vi ett Miracle Lips ifrån Nanic. Ett läppbalsam alltså. I full storlek, eller? Det står bara unisex i botten. I love that for us. Men det är ett läppbalsam och jag har tyvärr ingen instruktion så jag kan inte svara på om det är något speciellt. Men det står Miracle Lips på så någonting säger mig att det är bra. Missade jag någon? Varför känns det alltid som att jag har missat någon? Jag tycker jättemycket om den här kalendern. Den håller absolut samma standard som den gjorde förra året. Jag tycker också att den är ännu finare i år och det här är som sagt någonting för hudvårdsnörden. Jag vet att jättemånga av er kommer att fråga, så jag säger det här nu, är ni redo? Den här eller Skin City? Jag hade köpt den här. Personlig preferens, jag hade köpt den här. Skin City var inte nödvändigtvis dålig i år. Men om jag får jämföra dem, för det här är samma typ av den kritiken som Skin City får då, eller den grejen som jag pratade om då, att Skin City är bra, jag tycker att den var bra i år. Men det är otroligt mycket små produkter som är ganska dyra. Och så är det här också, men jag tycker att det är lite bättre mix här. Och lite bättre mix tror jag. Ja, jag skulle säga den här faktiskt. Men med det sagt så kommer ni ju inte ångra Skin City-köpet heller. Men jag vet att många av er kommer fråga, så you decide. Jättefin kalender, vill jag ha chans att vinna den här som sagt, spring till min Instagram, för tävlingen sker bara på Instagram. Du behöver alltså inte ha ett YouTube-konto. Och det är för att du ska få chansen att vinna den här kalendern ifrån Hudoteket. Så tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa.